myggbältet. Jag såg här, jag kände att den trillade in i den här jäveln. Alltså. Du får släppa din näsa så kan jag... Det kliade, det kliade. Ja, okej, okay, jag går då. My brother, my brother. Det är så obekvämt. Okej. Nej, ni kan inte få någon skratt. Okej.